Då måste vi som privatpersoner visa att det är hit vi ska. Och då måste vi bli många som gör tillräckligt mycket. Vi ska inte vara några få som känner att oj, oj, oj vad det här blev tungt. Hjärtligt välkommen tillbaka till podden som heter Heja Framtiden. Med Christian von Essen, den vidriga varanen. Som uh, låter er fram i framtidsdjungeln. Nu sitter jag här med Annika Sundin. Välkommen till podden. Tack så mycket. Hållbarhetskonsult och uh, så kallad greenfluencer. Låter exakt. Är det du som har på det begreppet? Greenfluencer? Nej, det tror jag faktiskt inte. Uh, hörde du någonstans uh, i eten och tyckte att det var klockrent. För att visa att man står för någonting annat än att vara influencer. Men att man ändå har ett gäng följare på sociala medier. Just det. Ungefär 16 000 följare idag. i kontot som heter Medveten i stan. Yes. Och det är ett företag som heter Medveten kommunikation. Ja. Där du konsultar och håller på. Ja, precis. Ska vi ta lite från början då? Hur kom du in på hållbarhetsspåret? Och vad är bakgrunden där? Alltså om man ska gå way, way back så handlar det ju om uppväxt tänker jag. Jag hade en mamma, som, eller har fortfarande en mamma, som är väldigt intresserad av att äta rent, vara i naturen, ta hand om miljön och så vidare. Så att där har det väl grundats, och sen har jag väl varit ute och flaxat lite däremellan. Men sen när jag själv blev gravid 2008, som för många andra är det då man vaknar upp, så då började min omställningsresa. För min egen del började jag ställa om eh, 2008. Och sen har det här, vad ska man säga, intresset eller livsvalet växt hos mig. Och jag har bara känt att jag måste på alla sätt jag kan bidra till omställningen. Om det är eh, på Instagram eller om det är på någon annan plattform eller om det är ute hos kund och hjälpa dem, det spelar inte så stor roll. Men så många ställen som det bara går. Var det då den här insikten att nu sätter jag barn till jorden och vad händer med jorden? Och ja, det var väl det ena. Vad ska hända i förlängningen? Men det andra var ju liksom, okej, okay, jag har ett foster i min mage och hem för jag visste inte vad det var då, blev påverkad redan där och då. Utifrån hur jag åt, vad jag smörjde på kroppen, hur jag tvättade mina kläder, hur vi transporterar oss, ja, allt, mm. eh, allt runt omkring helt enkelt. Men det, det blev väldigt... Eh, vad ska man säga? Taktiska frågor egentligen. Eh, hur skulle jag kunna faktiskt förändra det här? Men nu måste du känna att du verkligen inspirerar folk. Ja, jag gör det. Och det är ju, det är ju hela vinsten av allting. Och när du säger 16 000 följare, på, på ett sätt så kan jag känna att jag vill ha mer, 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 mer. mer. För att jag vill, om jag ändå gör det här jobbet, så vill jag nå ut till så många som jag bara kan. Men... Jag vill inte bara vara en person som man scrollat förbi flödet lite sådär. Eller lägger en like. Utan jag vill ha förändring. Det är liksom därför jag gör det här. Mm. Så att jag hade lika bra kunnat ha 2000 följare. Men om jag kan väcka någonting i dem. Så är det det som är det viktiga. Och att de kan inse att okej, okay, jag kan också inspirera. Ja men jag tänker lite likadant. Alltså jag börjar försöka tänka likadant i alla fall. Ja. Alltså att om man tar alla lyssnare eller tittare och sätter dem i en sal varje vecka. Så det är ganska häftigt. Så tillsammans blir det hur stort som helst. Jag menar, om, alltså, området hållbarhet är ju oerhört stort. Så att alla har kommit olika långt, har börjat på olika delar. Så att all, ingen kan allt. Eh, utan det handlar hela tiden om att vi ska förbättra oss. Utav, och det är ju det som är hållbarhet också. Det vi känner till idag, det kanske inte är det som är det bästa imorgon. Så att vi hela tiden är liksom öppna för, okej, okay, vad är det som, vart, vart kommer den här resan att leda oss? Att hela tiden försöka ta steg, våga, orka. För egen del, men, men framför allt, och det har jag lärt mig på den här resan, att det handlar, visst, det handlar om vad jag gör själv. För om jag inte vaknar upp själv, om jag inte bryter ner hela det här stora ja, vad vi nu kallar det för, hotet, svarta molnet, vad vi nu liksom... Eh, och jag inte börjar själv med att okej, okay, vad kan jag göra? Då kommer vi ingen vart. Eh, så man inser att man själv är en stor del liksom, i pusslet. Men jag kan ju hålla på, jag har ju jättemånga följare som hör av sig och säger ja, men jag, jag tar knappt något toapapper längre. Liksom. Jag gör ingenting. Jag har skalat bort allt i mitt liv. Vad kan jag göra mer? Och då är ju liksom mitt svar, ja, men, Inspirera andra. Du får inte vara tyst kring det du gör. Släpp jante, var inte rädd för att liksom visa dina bra val. Det är allt, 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 alla bra val som du gör. Allt som du väljer och allt som du väljer bort. Det är liksom det viktigaste. Ja, jag tänkte komma in på det. Hur ser du på den eh, balansen mellan liksom, systemtänk och näringslivet och politikens roll och den enskilda individens eh, roll och ansvar? För att många kan ju så att säga, nästan gräva ner sig för djupt. Alltså som du säger, jag använder inte toapapper. Nej. <laughs> eh, då blir det nästan som att... Det blir självspökning. Uh -huh. Ja, precis. Jag tog upp ett exempel i något avsnitt med klimatklubben. Där, man, där någon frågar hur man ska laga en strumpa som har blivit hål i. Och och jag tänker bara att all energi som det går åt till att besvara den här frågan skulle kunna användas på annat sätt, liksom. ja, att men vara... nu ser på den, den liksom, inte motsatsen, men motsättningen nödvändigtvis, men den balansen mellan stort och smått? Jag ser att det, ska jag säga att det ska vara en balans då? Eller jag ska säga att det är exakt lika viktigt allting, för det hänger ihop och det påverkar varandra. Men om nu system, för jag kan känna att företagen är ju ändå på gång. Systemet måste ge oss rätt styr för både för företagen och för individerna för att det ska bli lätt att göra rätt. Eh, och där haltar det rätt hårt idag. Men vi har ju enormt mycket makt. Vi som privatpersoner, jag vill inte kalla oss för konsumenter, man kan tycka att man håller på att tungvricka då på ord, men jag vill inte att jag som människa eller alla vi ska, vara, alltså ska bli förminskade enbart till konsumenter, för vi är så mycket mer än det. Men vi privatpersoner, vi ska inte tro att inte vi kan påverka, för det är ju så. Alltså det är ju en marknad hela tiden. Om vi inte handlar skit, ja då kommer det inte finnas skit på hyllorna om man ska prata rent svenska. Mm. Eh, så jag menar, vi kan påverka företagen. Vi kan vara frågvisa. Vi kan välja företag som vi jobbar på. Vi kan styra upp när vi väl jobbar på företagen. Eh, och det spelar ingen roll egentligen vad vi har för, för titel där. Man eh, har, kanske känner sig att, ja men hållbarhetsavdelningen de gör ingenting. Men man får inte... Vi får inte förminska oss helt enkelt. Utan vi, om nu systemet inte är tillräckligt på och företagen, ja de är på gång, men jag skulle önska mer där också. Då måste vi som privatpersoner visa att nej, men det är hit vi ska. Och då måste vi bli många som gör tillräckligt mycket. Vi ska inte vara några få som känner att oj, oj, oj vad det här blev tungt. Um, och därför brukar jag uttrycka det enkelt med no fun, no change. För att alltså, om vi tycker att det här bara är jobbigt, svårt, förbud, tråkigt, nej, men då händer ju ingenting. Ja precis. Jag tänkte komma till det med skam och skuld. Ja. Eh, som kanske används lite för flitigt. Eh, eller man lägger det på sig själv kanske. Ja, och jag brottas också med det där. Det är, jag menar för att jag vill, om man nu ska prata kontot, så vill jag att man ska känna inspiration, hopp. Och liksom möjlighet, det är det enda som jag vill delge egentligen. Att, alltid, att det går och att det inte är tråkigt och inte är dyrt. Utan det är, liksom, det är bråttom, det är viktigt men det är också härligt och inte alls dyrt. Liksom, att leva på ett mer hållbart sätt. Utan det är bara ett annat sätt att tänka. Mm. Jag vet att du tog upp min intervju med Per Stocknes tidigare. Från i våras. Och just det här synen på, när han menar att Forskningen visar att alarmism och skuldbeläggande inte har någon vidare positiv effekt. Utan det snarare kan leda till passivitet och hopplöshet. Och så har den andra falangen som menar att vi måste bli rädda. Vi måste se det som en kris, och en katastrof, hot och så vidare. Landar du någonstans där mittemellan eller hur känner du för de två ytterligheterna? Jag blir ju oerhört glad faktiskt av att få lyssna på Per Aspen, för att det är ju forskning kring att, och jag menar, allting är ju, i forskning det är ju forskning, att det är, att det är kris också. Så det, det ska vi ju inte förringa någonstans. Men om vi vill få till förflyttningen, och det är ju den vi vill få till, att folk ska vakna upp, bli intresserade. Jag menar, det är ju, titta på dig själv vilken dag som helst, du ska göra någonting. Vill du göra något som är tråkigt eller vill du göra något som känns inspirerande? Så att, jag menar, att det är forsk bevisat med forskning, att det är inspiration som är grejen. Det är ju underbart. Mm. Ehm, och han jag tog ju exemplet med solceller, solceller på tak och elbilar till exempel. Och man kan mäta, liksom, se på kartorna hur det här bara sprider sig som en löpeld. Och det är så med andra saker också. Och, och man själv, det är därför Jag menar att jag brukar säga att alla kan vara greenflu greenfluencers. Det spelar ingen roll hur många följare du har. Du behöver inte ha ett speciellt greenfluencerkonto för det. Utan, vad har gemene man på Facebook eller Instagram? 100–200 pers? Liksom. Det, är ju, det är ju mycket folk. Om du kan påverka några där, genom att bara visa det du gör. För att, om, jag, om jag tittar tillbaka i mina privata sociala kanaler. För det var lite så det började en gång i tiden. Eh, när jag start, eller en gång i tiden, för tre år sedan när jag startade kontot. Att det var kompisar till mig som sa, men herregud, ska du inte starta ett speciellt konto för det här Som du kan liksom hitta en, en större publik? Och tittar jag tillbaka i mina privata flöden så är det egentligen samma saker mer eller mindre som jag delar nu som då. För det handlar liksom om att jag har börjat med de här sakerna, någon annan har börjat med något annat. Så att se till att få ut liksom, allt bra du gör. Mm. Det är kul det här med solceller och elbilar för att det är precis det som tilltalar kanske lite äldre män. Ja. Min pappas generation till exempel tycker att det här är jävligt bra. Då kan man producera el till sig själv och så kan man tjäna pengar på det och det är bra. Och elbil är bra och så här. Och de gillar ju inte Greta nödvändigtvis. Nej. Men Nej, de men... älskar den här nya tekniken som kan göra livet lite bättre och billigare. Ja exakt, och det där jag såg häromdagen såg jag att det var en stor eh, fast fashion-kedja som numera hade börjat sätta stopp på hur mycket kläder man fick skicka tillbaka. Mm. Eh, eller hur många returer man fick göra per år, eller om man fick en ping ja, och sagt, att okej okay, nu har du skickat tillbaka för mycket. Och jag kan nästan slå mig i backen på att inte det är utifrån ett hållbarhetsperspektiv, utan det är ett ekonomiskt perspektiv för dem. Men det spelar ju egentligen ingen roll. Jag hade ju gärna sett att det var en hållbarhetsdrivkraft som gjorde det. Men förändringen sker ju likväl, och det är ju samma med det här med männen. Att okej, de kanske inte alls har hållbarheten framför ögonen och ja, förlikar sig inte alls med, med Greta eller den typen av kommunikation. Men om det ändå kan hjälpa till i omställningen, kör! Alltså vad vi än kan göra för att trigga folk, det är bara go for it. Jag skulle säga att du är särskilt inriktad på något speciellt ben av hållbarhetspyramiden. Tänker du mest klimat och utsläpp eller tänker du kemikalier, miljö, biologisk mångfald? Eller? Börjar du komma in på social hållbarhet också? Eller? Jag är nog allt möjligt tror ja. jag. Och det, det tror jag är lite min utmaning också. Jag har ju jobbat med kommunikation i 20 år. Och eh, man kan väl säga att ska man enkelt uttrycka kommunikation och marknadsföring så ska man ju vara väldigt tydlig så att folk förstår avsändaren. Och eh, många konton och sociala medier är ju mycket mer nischade. Det handlar om kläder eller mat och så vidare. Och det är ju mycket tydligare för målgruppen. Jag blandar hejvilt, för jag kan inte riktigt välja ut ett ämne. För, att det, för mig, så sagt, som jag sa tidigare, allting hänger ihop. Och för mig också den personliga hållbarheten, den är ju minst lika viktig. Att vi inte, om vi inte börjar där. Eh, och det tycker jag också är en viktig sån här filosofisk fråga. Amen. Vi jobbar alla, minst eller alla väldigt många, minst 100 för det är liksom så det ska vara. Men varför ska det vara så? För att vi ska tjäna så mycket pengar som möjligt så vi ska kunna handla så mycket som möjligt? Det håller inte. Eh, och då låter jag jätte... Ja, jag vet inte. Aktivistisk när jag säger så. Men jag har valt att inte jobba eh, heltid. Vi måste ha tid. och tänka, liksom vilket typ av liv vill jag leva? Hur mycket vill jag jobba? Hur mycket pengar behöver? Alltså, man kanske kan tänka tvärtom istället. Om jag vill leva det här typen av liv vad, vad, som som ändå är något slags eh, hållbart, eh, vad behöver jag för pengar då? Så att man så att man kan liksom titta även på den inre hållbarheten. För mig är det börjar vi inte där, då tror jag att vi har svårt att oavsett tänka på klimat eller miljö eller social hållbarhet heller för den delen. Ser du att Pandemin gav en välkommen skjuts på det sättet. Ja, så utifrån att jag tror att många mår bättre i att kunna vara mer flexibla kring hur man var man vill bo eh, och hur man vill leva sitt liv så eh, att man kanske inte vill sitta på kontoret fem dagar i veckan så att utifrån det tror jag att det har varit mycket bra. Och eh, jag undrar verkligen över de eh, arbetsgivare som nu inom citationstecken mer eller mindre tvingar in medarbetare till kontoret. Jag undrar om det är riktigt rimligt. Det är ju bättre att satsa på att ha en riktigt schysst miljö eller klimat som gör att folk vill komma in till kontoret. Eller kultur om vi kallar det så. Mm, det verkar väl så att man landar i den analysen också. Att eh, ni kan inte bara släpa hit folk för att de ska sitta på ditt kontor. Du måste ju erbjuda något som är mer attraktivt än att sitta hemma. Ja, vi har ju visat att det funkar. Sen är ju vi, jag menar vi är sociala varelser som gärna ses. Eh, men det är ju också så att, man åker man till kontor och så är det i princip tomt eller alla sitter ändå på ett teams -möten. Vi måste ju liksom hitta någonting som, och det kanske tar ett tag att jobba fram det. Mm, du kan märka med, även med mässor, och konferenser och sånt att det inte är samma tryck på besökandet som tidigare. Nej, men jag tror att vi har fått helt andra perspektiv. Men så, det här behöver vi inte gå på. Nej, <laughs> precis. Det har jag lärt mig. Är det något speciellt eh, innehåll eller tema som eh, dina följare går igång på extra mycket? Alltså väldigt många gillar ju konsumtion av olika slag och liksom tänka second hand i första hand. Att, men att det, normerna sitter så hårt. Det är liksom ska eller, eller, eller resor för den delen också. Jag menar, det är, så tänker jag också om man tänker att oh, jag ska resa. Ja, det är klart att man tänker på något soligt land med palmer. Det är ju liksom så det har varit mer eller mindre. Men där måste vi få styret att det blir lättare att välja mer klimatsmarta sätt att transportera sig. Och också att för oss själva att man får se resan som målet. Att vi måste tänka på ett helt annat sätt bara. Men jag tror att konsumtion, det är, det är någonting som, som verkligen intresserar. Mm. Jag tänker på, nu har det varit val och valrörelse. Och, eh, politiken gör ju, alltså svenska regeringen gör ju ofta ganska mycket bra bakom kulisserna. Och, eh, för liksom hållbarhetsmål och cirkularitet och så vidare. Men eh, det känns inte som att det har kommit fram så här jättetydligt i valdebatten. Nej, den var väl katastrofal utifrån den, den utgångspunkten. Jag tycker det är pinsamt. Ehm, och... Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag, jag känner att är man politiker, jag, jag får frågan ibland om jag inte borde bli politiker för att jag är bra på att driva saker framåt. Mm. Men jag tror att jag skulle bli tokig på att det fastnar för mycket. Jag tror att man kanske måste vara född in i det där, vara mer gräsrot för att klara av de här olika... Jag försöker påverka utifrån istället. Men, men att vi befinner oss i den situationen som vi gör och att det liksom inte ens är... På, det är bara käbbel. Det är inte ens på liksom... De första platserna överhuvudtaget. Jag tycker det är pinsamt att man som, som yrkesperson. Drar sina billiga poänger liksom av att nej men jag tar bara det som folket just nu säger. Mm. Är viktigast. Nej det, det är en gåta. Varför man inte sätter upp en vision. Bara, vi vill att Sverige ska bli det mest hållbara och smarta. Och klimatneutrala landet i världen. Och det är det vi ska. Ja men gå samman. Mot. Det här är liksom ingen politisk fråga. Det är en politisk fråga på ett sätt, men det är ingen politisk färgfråga. Alltså, det är bara att vara större liksom, gå ihop. För det är ju, det är ju samarbetet som som kommer att hjälpa oss framåt, över branscher, över politiska färger, över... Jag kan bara ta ett exempel från min egen vardag. Jag flyttade precis till en ny förening. Och eh, i den förra som jag bodde i, där, ja, det var inte speciellt mycket grannsamma där. Det var, visst, man hälsar väl på varandra, men det var inte så mycket mer än så. Här är det liksom... Ja, men man delar saker med varandra, man frågar olika saker, man kan liksom hjälpa varandra. Alla måste inte ha hela uppsättningen med verktyg hemma. Alltså, våga fråga varandra. Det, och, och det, det där går ju igen i politiken också. Liksom, gör armkrok. Jag tycker bara det är bara pinsamt just nu. Och, och vad gör dig eh, hoppfull då? Om man ser på de här frågorna. Då är det ju de framsteg som görs. Alltså de modiga ledare som vågar gå ut. Eh, de företag som faktiskt tar steg framåt. Det, det gör mig hoppfull. Och, och också privatpersoner och många som jag har kontakt med via kontot som, som säger att nu har jag provat det här, det var ju jättebra, Åh, nu ska jag tipsa vidare. Liksom. Att, att de små stegen faktiskt tillsammans blir större, det tycker jag är... Och, och också att det här med att vi är många som vill samma sak. För jag tror att innan jag skaffade kontot kände jag mig ganska ensam. Men vi är fortfarande alldeles för få. Och vi som driver det här, är fortfarande, som sagt, det är en liten klick. Och det är ganska tungt att liksom ligga där längst fram och försöka dra. Men det är så värt. Och har man väl börjat, det går ju liksom inte att gå tillbaka. Men jag tänker, i ditt eget liv, kan du känna själv att det är svårt att leva upp till dina egna ideal? Som du kommunicerar ut? Vill du bara gå hem ibland och trycka en börjare <laughs> Ja, men det kan jag göra ibland. Eh, inte alltid, men då väljer jag ju förstås vad det är för kött. Eh, jag så är klar. ganska, liksom... vad ska jag säga? Generellt sett så är jag en person som jag gillar inte förbud och, och regler och så, utan jag tycker att om vi går åt rätt håll, så många som möjligt, så är det liksom, det får vara good enough. Sen står inte jag och predikar någonting och gör någonting annat i bakgrunden, utan det man ser, det är så, det är så som jag lever. Och... Men samtidigt ska jag säga att det är ju alltså vi ska vara tillräckligt bra. Det är, nej, jag tycker faktiskt inte att jag har svårt att leva upp till dem. För att jag tycker att leva på det här sättet är, som jag sa tidigare, det är, det är, liksom, det är inte dyrare. Det är, inte svårare. Ja, det är svårare kanske utifrån att det är för lätt att köpa ny produktion till exempel. Mm. Det är bara att klicka, liksom. du får hem det, det kostar inte ens någonting. Ja, ska jag köpa second hand så måste jag, jag måste vara inne på många olika sajter, det tar lite längre tid. Ja, men, det blir kanske inte exakt som jag tänkt, troligtvis blir det bättre. Eh, men, men sånt kan jag ju bli lite irriterad på. Liksom. Men, men att, att leva på det här sättet... Eh, Nej, men det är klart, någon gång kan jag ju känna att det får bli avkall. Jag har någon kompis som har liksom, stället nere i Spanien. Så här, ska vi flyga ner över helgen? Nej, men nej jag, jag vill inte det. Liksom. Eh, och det är klart, det är ju tråkigt, för jag hade ju gärna hängt med mina kompisar. Så att sådana saker kan ju kännas lite småsurt. Dina följare skulle inte gilla det. Mina? Nej, det skulle de faktiskt inte. Jag tror att det skulle de... Just det skulle de inte gilla. De kanske skulle undra dig. Uh, en Ja men och det är ju så också. Jag menar, forskarna i Leeds har ju kommit fram till att det handlar inte om att vi absolut aldrig någonsin igen kan flyga. Vi kan flyga. Problemet är bara att vi gör det för mycket. Vi kan ta en långresa var åttonde år och en europaresa var tredje år, ungefär. Men då måste ju alla göra så. För om du sticker iväg varenda gång du har en liten semest, då blir det ju ingen flygresa alls för mig. Mm. Så det är ju det som är utmaningen. Så vi alla måste bara se till att minska. Mm. Men uh, du ska inte skriva den här boken då? Nej <laughs> Jag tycker det. Hundra ja, det tips. Ja, kanske. Mm. Tål att tänka på. Ja. Uh, jag brukar få vad är ditt bästa tips för att göra världen bättre i framtiden? Det är att göra någonting. Att inte göra som politikerna gör just nu och bara snacka. Utan gör något! Gör något idag! Gör något nytt du inte har gjort förut. Välj någonting annat. Flytta handen när du är och handlar. Till en annan vara. Och se till att påverka. Sprid dina goda val. Och på du kan påverka överallt. Du kan påverka i din idrottsklubb, i din BRF, på ditt jobb. Det är inte svårt. Verkligen. Dina barn är ungefär lika som alltså mina tror jag? Tretton, elva? Ja, tio, tretton. Mm. Får du dem med på tåget? Det är lite olika, lite olika gånger. Olika tåg? Ja, <laughs> precis. Min 13-åring är sedan ett ganska bra tag tillbaka inne väldigt mycket på att handla second hand i första hand och inser verkligen fördelarna med det. De har hållbarhetsmånad nu på skolan och hon får högsta betyg hela tiden. <laughs> Så att jag har väl marinerat henne rätt hårt. Och det känns, eh, ja, men det känns liksom bra, tycker jag. Um, sen är det ju, det går ju trender i allting. Och de är inne på TikTok. Och det är ungefär som att vi möts av reklam och allt ifrån tidningar till eh, tv-reklam hela tiden. Så möts ju de av det på sociala medier. Och snabbt som sjutton går det. Och det är olika trender och det är, som jag brukar säga, plastskit oftast som ska köpas. Så att där får jag ju jobba. Jag är ju den tråkigaste mamman i hela världen ibland. Men jag tror ändå att de, liksom, att de inser. Jag, jag, jag minns för, Förra avslutningen, då kom min, Då var hon väl 11 då, tjej hem och sa att nu ska alla handla avslutningsklänningar på Kina mm. fast fashion-kedjan som lämnar övligt att önska. Och jag sa att det händer inte bara. Det blev ingen klänning från Kina <laughs> Så man, ibland får man liksom stå på sig. Mm. Verkligen. Har du några bra lästips eller poddtips? Ja, jag tycker att alla ska införskaffa boken Odla idéer. Som är en konkret handbok egentligen. För alla som på något sätt jobbar på ett företag. Vilket vi allra flesta gör. I den får du verktyg som gör att du kan påverka och få till förändringar. Även om du inte jobbar som hållbarhetschef. Så att gå ihop några kollegor. Eh, snacka ihop er om vad ni skulle vilja få till för förändring. Kan vara stora och små. Och använda de här metoderna i boken för att få fram eh, ja, rena planer på hur man kan ta det vidare helt enkelt. Just det. Ja, bra tips. Eh, Frida Panosis har illustrerat och så är det Thomas Arctadius och Linda Fragner som har satt ihop några Sustainability Sprint-metoden. Exakt eh, Jag var ju på något litet mingel där för några veckor sedan. Ja. Prata lite om den. Och jag har även intervjuat Frida på i podden från mässan. Nordic Sustainability Expo som du också var på. Men vi missade honom. Ja, precis. Ja, men det är en trevlig liten bok. Bra för att just ta fram små hållbarhetsförändringar på företaget. Ja, för men jag, ja och jag vet att många är oerhört frustrerade just på jobbet. För att man, man kan känna att jag kan påverka väldigt mycket hemma. Man kanske även kan påverka familj, kompisar grannar. Men på jobbet så står det liksom still, det händer ingenting. Och det här är ju, ja, min enda liksom mantra är ju att se till att få det att hända. Mm. Så att det här är ett jättebra sätt att, för att få det att bli konkret. Och det, är inte, det tar inte lång tid, det tar några timmar att göra det här. Eh, sen handlar det bara om att få lite airtime hos ledningen så man kan sälja in det. Ja, man kan säga att vi tänkte starta en sån här grupp. Ja. Ett litet team som sysslar med det här. Exakt. Det är inte att de skulle säga nej. Att ni nej, får inte. nej och jag här... menar, hållbarhetsavdelningen får ju då just dessutom. Mm. Så att, och, där, och där ska vi ju inte glömma medarbetarskapet. Vilken kraft det kan ha. Verkligen. Vem tycker jag att jag ska intervjua? Eftersom att jag verkar på Instagram och då kallar mig för greenfluencer för att liksom utmärka mig ifrån alla andra som då är influencers så tycker jag att du ska intervjua en riktigt stor influencer. Men jag tycker inte att du ska ta vem som helst, utan jag tycker att du ska ta Therese Lindgren. Hon har över en miljon följare, påverkar oerhört. Men har också insett att hon behöver förändra det sättet som hon jobbar på. på Instagram. För att inte ha samarbete med hållbara bolag och så vidare. Så att hon har påbörjat sin resa. Som påverkar jättemånga varje dag. Och jag vill veta hur hon kan påverka sina influencerkollegor i sin tur. Jättebra. Ja för där finns det ju en enorm kraft. som är... Ganska outnyttjad. Ja men alltså det är ju ett fenomen med det här. Det finns ju hur många, mycket, det finns killar också men väldigt väldigt mycket tjejer. Och det drivs konsumtion så det står härliga till. Och det är inte det vi behöver nu. Inte ny konsumtion i alla fall. Nej. Avslutningsvis där, du hade en, en kund tror jag nu som jobbar med sol på marken. Ja. Berätta lite om det. Solceller på marken det är ju det coolaste sen alltså skivat bröd. Nej, alltså, är, är det så här agrivoltaiska ja, system? Ja, mm. inte bara, men det är det också. Att man kan odla mellan och under? Och Precis, alltså, vi kommer ju behöva förnybar energi hur mycket som helst. Och vindkraft och vattenkraft i all ära, och solkraft också så som vi känner den idag. Men den placeras ju oftast på tak som är ett begränsat utrymme. Solceller på marken, du kan ju bygga, jag ska inte säga hur stort som helst, för det beror ju på vad, vad marken tillåter så att säga. Eh, men det häftigaste är ju där att det förbättrar ju jordmån över tid, det förbättrar ekonomin om vi tittar så, ut på så att vi kan få en levande landsbygd. Det förbättrar biologisk mångfald och att vi då får fossilfri el. Så att det är ju, det är win på alla punkter. Och du kan också ha du kan ha djur där också då, i form av får och höns. Mm, just det. Och vad heter företaget? Solkompaniet. Coolt, ja, men det kan vi också kolla in. Ja. Framöver. ja, och det jag tycker är så coolt med det företaget är ju också att deras två grundare. Är fortfarande kvar i bolaget. Så det är, och det är ett av de bästa kulturerna som jag har varit på. Alltså företagskulturerna. Mm -hmm. Spännande. Tack snälla Anna Kristin Medveten kommunikation är ett bolag. Du har ingen direkt hemsida utan det är LinkedIn? Ja, är exakt. Där kan man möta dig. Och på Instagram då är det Medveten i stan. Precis. Som gäller. Då ska vi avrunda där. Tack för att du kom hit till här Framtiden. Tack själv. Jätteroligt. Christian von Essen heter jag. All information finns på hejaframtiden.se med böcker, magasin, föreläsningar och ett färskt nyhetsbrev som jag gärna får prenumerera på. Vi hörs nästa gång med något annat. Tack snälla för att du lyssnade.